further than I. Det kan vara det sista hårda fyspasset inför matchen. Så vi kommer fokusera på att få honom att få ut så mycket kraft som möjligt. Så det kommer mycket kraftutveckling, mycket hastighet. Hur ser han ut från matchen? Alltså, utseendemässigt, vet fan. Med den mustaschen. den ryker imorgon. Ja, bra. För att madammen är inte så förtjust i den. Det jag tycker det är med en kampsportsträning. Det är så jävla ovant i det. Kasta lite bollar. Ja. Det är bara. Det är lättare att slå folk i ansikt. Fokuset för oss egentligen från dag ett, det var jobbat med utvecklat och det jag faktiskt tycker att vi är idag, det är det att vi vill få Håkon bättre på att röra sig. För att bli stiv och ganska stabbig i rörelsen för att få honom bättre på att röra sig, men också bli bättre på att utveckla kraft. Och det är där vi har kommit till nu. Det kostar mindre energi att slå, han slår snabbare, han rör sig snabbare, rör sig effektivare. Allt det. Ja, hvordan er kroppen? Ja, den er fin. Bra kamp selv. Ja. Bor du her, eller? Ja. Yes, da har jeg vært på behandling hos Tor og Morten på Briskeby Oestepathy, og det var sykt deilig, jeg behøvde det. Kroppen er sliten etter mange økter og mye sparring. Så nå er det mindre enn en uke igjen til kamp, og jeg føler at kroppen er i rute, og det kan bli gøy. Oh,